Tjena och välkomna till en liten mini-promote kan man väl säga. Jag vet inte riktigt om man ska säga en promote, men jag tycker att det är en liten promote faktiskt. Det är så att jag och Pulfan 20, och ni som inte vet vem Pulfan 20 är, det är en svensk let's player också, precis som mig. Jag och han har gjort, eller har påbörjat på en liten versus på hans kanal. Spelet är Super Mario Sunshine, precis samma sak som på min Let's Play. Men det är en versus mellan jag, mig och han. Så jag tycker att ni ska gå in och kolla på hans kanal, prenumerera på han, för han är helt underbar. Så jag tycker att ni ska prenumerera på han och kolla in hans kanal och kolla på våra liten lilla versus på hans kanal. Ja, det var det jag ville säga. Så gå in på Pulfan 20, prenumerera på han. Hans kanal finns i beskrivningen. Och får ni se på vår lilla versus där. Första delen är redan uppe. Så kolla in den, så syns vi i nästa avsnitt. Så ha det gött. Hej då.